Vi befinner oss i Österbotten i Kajs hemby. Och där i helikoptern kommer norra Europas kanske hetaste band. Och i det här avsnittet så ska jag få följa med dem ner till Basel och Eurovision. Just nu vet jag inte hur det kommer gå för dem där. Det enda jag vet är att det här kommer bli en 7-helvetes resa. De har varit på typ 3 spelningar i natt och tar alltså helikoptern hem till sin hemby för att äta lunch med sina föräldrar. Tjena! Hallå! Mauri! Trevligt att råka. Välkommen till byn. Tack! Vilken entré! Man passar ju på. Det gör man verk. Och där är det en taxi. Ja, farsan. Och det här är min åkare också. Min och brorsan. Just det. Och där är frugan. Kevin. Trevligt att träffas. Mauri. Jakob. Du är lika glad som jag minns dig. Jag har aldrig sett dig något annat än glad. Jag föddes på gott humör. Nu när helikoptern har tystnat så inser man att vi står verkligen bara på en random åker i Österbotten med era mysiga föräldrar. Man påminns om vilka ni är egentligen. Ja, det är fötterna på jorden. Ja. Äntligen. Ja. Det känns väldigt rätt på något sätt att vi landar här och så får ha lite lugn och ro innan vi får till nästa spelning i alla fall. Ni turnerar runt i Finland just nu i en helikopter. Ja. Vi går aldrig tillbaka till tåg. Fötterna på jorden har börjat lätta lite till slut. Nu tar Kaj-grabbarna pappans taxi och så drar vi och käkar lunch. Från helikopter till farsans taxi. Ja, vi hänger på. Ja, välkomna till Vörå i Österbotten, byn som Kaj kommer ifrån. I det här avsnittet så ska vi exklusivt få följa med dem på resan från deras barndomshem i norra Finland ända ner till Basel och finalen av Eurovision Song Contest. Avsnittet är för övrigt i betalt samarbete med Pandy och deras nya Sour Skulls. Gå långt. Vi fick borta, nu får vi! Fun fact, här skrev vi bara bada bastu första demon. Nej. Ja. Du får känna. Du får Bara få det? Känn på räcket. Känner du? Ja, det är historiens vingslag. Pigg på. Tack. Du är liksom rakt hemma här på någon familjemiddag. Vad gör vi här på en familjemiddag? Det här är the true experience. Det är så här vi har alltså alltid jobbat. Och vi har ju som växt upp allihopa i varandras familjer lite också. Okej. Så ni har suttit här, ni tre, när ni var små och ätit familjemiddag? Många gånger. Ja, det är så. De ser så prydliga ut när de sitter. Ja, men så det prydligt brukar det inte sitta. Ja, vi brukar ju inte vara så här prydligt dukat heller. Det är ju inte dukat för oss det här, det är dukat för dig. Det är det ju inte. Det är klart det. De här har vi aldrig sett förr. Hur trötta är ni just nu? Alltså nu är man ganska mör. Alltså vi har ju haft såna maratondagar här nu, de senaste. Är det nu 3 dagar sedan som vi gjorde alla intervjuer I hela Sverige och halva Europa. Vi var i Madrid ännu på måndag, for till Stockholm tisdag, gjorde alla intervjuer i hela världen, filmade en hel dag i Helsingfors, tåg till Österbotten, filmade med SVT, Kristinestad spelning, helikopter Helsingfors spelning, sov en natt tillbaka och nu är vi här. Och äntligen får vi ett mammos Martin. Mycket att välja på. Skulle du kunna lägga på lite? Absolut. Vad är det för grej? Det här är älgkalops och är ju förstås lokalt allting. Köttet i synnerhet är ju pappa och jag som har jagat det. Det är verkligen bara 3 killar från Vörå när ni sitter här vid bordet. Ja, folk verkar ha glömt det. De gamla fansen är ytterst medvetna. De nya fansen har inte en aning. Så. Ja, det här helikoptergrejen är ju inte det vanliga. Det är det här. Och runt bordet har vi också broder Erik. Axels mamma Solveig. Ja. Boris.
Som är Axels pappa. Det kommer från Emma Numminen. Tänk vilken enkel... Du vet Emma Numminen? Nej, det vet jag inte. Sorry. Nu sitter vi här då med Axels pappa Boris. Det är sant. Jo, så är det. Och du jobbar som taxichaufför? Ja. Och gjort det hela livet? Nej, jag var bonde. Du var bonde innan? Ja, jag bara jobbar med taxi 25-20 år kanske. Typ. Bara? Hur är det att vara pappa till Axel och uppleva den här totala hysterin i hela Europa? Det är ju enormt alltså. Då folk sjunger dialekten är ju helt otroligt. Och det är din lilla son som du växte upp med här på gården? Ja, exakt. Och hans kompisar liksom? Ja. Men alltså österbottniska, är det du pratar? Nej, jag måste ju prata bättre med dig så du förstår vad jag säger. Ja, det här är din tydligaste? Ja. Hur låter det om du bara släpper? Alltså, Om vi skulle vara i lag i en vik och arbeta i lag så skulle du förstå bättre vad jag säger. Nu sitter du som du inte förstår, nej. Det vore nästan kul att när vi åker hem från Basel, att jag har gjort dem till dryga stjärnor. Gör ditt bästa, jag vill se. Vem borde jag välja ut som offer? Vem är mest sannolik att få hybris av de här tre? Ja, där är de ganska lika, tror jag nog. Men jag tror liksom att om man hittar våra svagheter, liksom, det vi inte kan säga nej till plötsligt. Kevin fick ju liksom skidspons igår. Och du växte hur många centimeter? Absolut. Då händer det en del sådär. Verkligen fötterna på jorden hybris att ha bra längdskid. Det är ju som inte en Maserati eller en Ferrari. Nej, det är det ju inte. Det var bara vem man frågade där. Det var så sjukt när vi hade första mötet med svenska delegationen till Eurovision, så sa Kevin, alltså som ironiskt, att sen när vi vinner Eurovision så vill vi ha 2 JAS Gripen som möter oss på flygplatsen. På skoj. På skoj. Och så delegationen. Ja, då skriver vi upp den. Loreen hade samma. Så men vi tar 2 JAS. Nej. Ja. Och för er är det bara skämt. Jag fattade inte att det var ett skämt liksom. Så nu hände det. Ja, det ska komma 2 för att Kevin råkade säga det. Om. När det hände. Okej, mot konsert. Yes. Så drar du in den här lite. Ja, det känns okej. Ja, nu var det dags för den allra sista spelningen inför resan till Basel. Och den valde Kai att ha i sin egen hemby, i idrottshallen i Vörå. Okej, då är det dags för soundcheck i... Låter bra, tycker jag. Bra. Ja. Känns det bra för dig? Jag tyckte det kändes bra. Du vill inte ta mer klick eller mer bas eller? Kanske höja diskanten, bara ett litet kryddmått. Mer diskant till Mauri. Ett kryddmått. Tack. Ja, men vi är nöjda så. Bra ljudtest. Jag är mycket nöjda. Soundcheck kallas det i branschen. Man tänker att ni har liksom ett team som fixar allt det här, men det är ni själva. Ja, alltså det här är ju... Jag har ju bokat... Hela den här konsertturnén har jag ju bokat själv och styrt upp själv. Ska det vara något problem idag så är det jag som hamnar i finkan. Det vore dumt om du... lite taskig timing. Okej, nu börjar ni dra ut scenkläder. Det här är nog för att jag ska ha med bytesplats. Det är så kul att tänka att det är de här grabbarna som liksom är favoriter just nu att vinna hela Eurovision. Oavsett vem man är så måste man genom de här korridorerna och sen ut på estraden, som vi säger. Som du kallar det. Som jag kallar det. Här är ju resultatet av er rider. Är det här Ja, du går igenom deras rider nu. 50 gram. 50 gram Twix skriver vi upp. Den. Psst. Kom. Jag vill inte ta det direkt med Kai-killarna, men det de uppenbart har glömt på sin rider, det är Pandys nya Sour Skulls. Det här är ett sjukt mumsigt godis. Lite surt, lite sött, lite salt. Det är inte salt. Alltså jag förstår inte hur det kan vara så gott och inte innehålla något tillsatt socker. Om man tittar riktigt noggrant så ser man att det är dödskallar. De är farligt goda. Gillar du surt? Nej. Inte? Nej.
Det var jättegott. Gott. Alltså det här var jättegott. Jag älskar surt. Det är inget tillsatt socker. Oj, nej vad trevligt. Smakar som att det ska vara mer socker. Ja, de har gjort något knas där i Pandyfabriken. Hej. Hej. Vill du också ha Pandys nya sour? Stockholm i mitt rövhål. De här finns nu i butiker runt om i hela Sverige. Och finns det inte så gå och se åt dem. Pandy, tack för att ni gör det här avsnittet möjligt. Jag tycker det är så synd om er på något sätt. Att det är att ni liksom aldrig får en lugn stund. Att det ser ut så här nu hela tiden för er. Jag är orolig för er. Det sitter alltid någon jävel här och ställer frågor. Det är intressant också just att det är alltid någon som påpekar det här. Och just i den stunden är det alltid den människan som är den människan. Ja, det är ju jag. Ja. Nu vändes... Nu såg du dig plötsligt. Strålkastarljuset. Ja. Vem är clownen nu? Vem är clownen nu? Låt maten tysta mun. Sen fortsatte resten av middagen under kompakt finsk tystnad. Och det kanske var lika bra, för lokalbefolkningen hade skyhöga förväntningar. Tempen just nu på Vörå när Kai är här igen och ska ha en spelning. Alltså, är nog stort, är nog häftigt att den får komma tillbaka till Vörå. Att den spelar jag sin hemby och allt där. De flesta här har ju liksom vuxit upp med Kai och man är så stolt över Kai för att de är sig själva. De försöker inte vara någonting annat utan de är Vöröbor, de talar Vörö-dialekt. De har bara varit sig själva i 15 år och nu liksom har det lett till någonting också. Jag var låst, men den kommer. Vi ska alltså in på konsert nu, men det är låst. Det sitter folk och väntar där ute. Ja, det är synd. Det är synd att det ska sluta så här. Det var nära ändå. Ni försökte. Ja. Ni gjorde så gott ni kunde. Vi får väl bara hem nu så ger upp. Ja. Är det här det största som har hänt Vörå någonsin? Ja, det skulle jag nog säga. Vörå har blivit satt på kartan. Hela världen ska kolla på Vörå. Vad tycker ni om Kai? Det är så underbart att se här hur det liksom är, de yngsta är ju små spädbarn och äldsta kommer med rollator liksom, och alla älskar Kai. Det är det som är så fint att det går över generationsgränserna. Vi älskar dem från hjärtat. De ska veta att de är uppskattade. Är du redo? Jag tror det. Nu kör vi, grabbar. Okej, kom igen nu, Kai. Rovaniemi. Och lingon. Oj! Sen gick Kai ut och körde en 2 timmar lång pangshow. De dammade av musik, dans, stand-up, sketcher, ja, till och med lite opera. Ja, Kai kan väldigt mycket mer än att sjunga om en bastu. Och framförallt så vet de hur man sätter fart på publiken i Vörå. Wow! Vilken show! Tack. Ja, men alltså det är ju helt sjukt att nästa gång, alltså nu har vi spelat bara bastu i Vörå. Nästa gång är det Basel, Eurovision. Ja. Det är helt galet. Ni kommer vara Europas mest hypade band. Fan, vilken sjuk mening. Tror du det? Ni är det. Men det är ju så svårt. Det är ju helt... Det går inte för att ta in. Nej, det är omöjligt. Kanske Vörås mest hypade grupp ikväll. men längre än så tänker jag inte gå. Det finns nästan något poetiskt i det, för nu ska ni ju lämna Vörå för den stora världen på något sätt. Pröva vingarna. Pröva vingarna. Får vi se hur långt det bär. Ja, vad tror du? Allsång på Skansen. Och pröva dina vingar. Men hörni, jag ska släppa iväg er till era familjer och sånt. Imorgon så ska ni till Basel. Och vare sig ni vill eller inte så kommer jag hänga på. Grymt. Jag vet inte, hur gör ni österbottningar när ni ska gå och säga hej då för natten? Ser det... Ja, vi ses imorgon! Ja. Hej! Så karga människor, men ack så underbara.
Sen var det dags att åka ner mot Basel i Schweiz, där uppladdningen inför Eurovision är i full gång. Och det råder ingen tvekan om vilket bidrag som är mest hypat. Och här på hotellet där de bor blir de just nu intervjuade av, jag tror att det är AP, Associated Press, alltså typ den största nyhetsbyrån i hela världen bara. Ja, det är så deras liv ser ut just nu. Intervju efter intervju efter intervju. Hur är livet som en så här hypad artist de här dagarna? Det går liksom inte riktigt att beskriva. Alltså det, att vara så här favorittippat som de är och komma till Eurovision, det blir liksom ett VM i intervjuer som de är med om. Ja. Det är sjukt. Alla drar i dem. Liksom. Ja. Men det är ju en dörr till resten av världen som öppnas upp. Nu har de suttit i brittisk morgon-tv 2 månader i rad. 200 miljoner tittare ser på det här programmet. Så det är ju helt otroligt. Och alla vill prata med dem. Men... Ursäkta. Frukostflingorna. Och hur de röstar vet vi inte, för det här är ju en typisk folkets favorit. Jurygrupperna, nej, vi måste inte Alltså totalt sett, hur många intervjuer har ni gjort de senaste månaderna nu? Alltså, vad kan det vara handla om? Jag har ingen aning, men det var ju turkosa mattan, så var det ju 101 på en dag. Att det är klart att nu är ju stunden när jag får stänga dörren, låsa, tända bastun, ta fram mitt korsord. Det är ju där kanske Kevin vilar och trivs som allra bäst. Då blir det liksom... Vet du, jag unnar dig så mycket den stunden. Den kommer snart. Sen några fler intervjuer och ytterligare några intervjuer och efter det lite intervjuer. Jag hörde av teamet att de behövde fixa lunch, men ni har inte fixat... Lunchen är inte klar än, va? Eller hur? Nej. Så jag har tagit på mig ansvaret nu att fixa lunch åt er. Så jag gör någon jävla nytta här. Schysst. Fan vad bra. Vad blir det? Det är det ni ska bestämma. Jag vill ha en biff Rydberg gjord av Per Morberg. Kan vi fixa det? Jag och Louise var på ett ställe som hade sushi-ställe, men de hade alltså bento-box. Chicken karage vill jag ha. Det finns också. Och jag tar en salmon teriyaki. Dricka till. Fråga vad som är dyrast på menyn och det tar. Du vill ha den dyraste drycken de har? Ja. Hur långt bort är det? Det här är inte jättelångt, 1,2 kilometer. Du har långa ben. Chop chop. Då drar vi och köper mat i Kaj nu. Nej, men ni var snälla ni är. När behöver ni maten? Att de ska ha ätit och vara klara för nästa intervjublock 1:00. Okej, nu måste jag fixa mat inom typ 10-15 minuter, annars fuckar jag upp hela resten av schemat. Hello, do you speak English? Yes, sir. What would you like to have? 2 chicken karage. Box or just karate? What? 4 chicken karage, 1 salmon. I would like to ask you one more. Or just a karate? You know the fried chicken? You have ordered karate. That is bento karate. Like not like a starter, like a full dish. We're going to be there in a few minutes. Chicken karate. Are you sure about that karate 4 times? It's not a box with rice and salad all together, or just only a karate? I'm at the Dornachstrasse. Is it to the zoo? Yeah. Hello. Yeah. I was the one calling. You have called. Do you know Kai, Eurovision? The food is for the Eurovision maybe stuff. the Eurovision winner, actually. Oh, really? Yeah. Thank you very much that you are here. All the best. What is the most expensive like drink you can have here? Like that you sell? That one? It's 9 franc, yeah. 9 franc? Yeah. Oh, I'll have that one. Nu måste vi typ ringa taxi om vi ska hinna tillbaka. Thank you so much, guys. You are with car or you came by walk? No one of you have a car in the close, right? Okay, I will drive for you. Can you drive us? Okay. Yeah. Thank you so much. Nu kussar de oss för att vi ska hinna tillbaka. If Sweden wins, it's thanks to you guys. Thank you very much. Perfect. Okay, Tenzin, let's go. Okay, thank you for trying our food. Yeah, thank you for letting us try. Those who support, we also give back good energy and positive, every positive things and success for everybody. Yeah. Not just food business, you know. Yeah. Food quality should be good. Yeah. So people they stay happy, healthy and happy. That's very important. Yeah. Not just money. Not just money. Yeah. Yeah. Is it possible? Maybe you can come in and say hi to the Swedish artists.
Sure. You want to do come. that? Yes. Yeah. Okay, now you can deliver the food personally. Oh, okay, good. To the guys. Oh, here is the... Okay, it's good. They're right inside the hotel. Yes, yes. Hallå! Kocken själv har kommit med. Hello. Hey, nice to meet you. Han kan... Same here. Jakob. We had so bad time, so he drove us here. No. Okay, all the best for everybody. Who do you support on Saturday? Okay, now it's Sweden. You guys, all the best again. Thank you so much. Thank you for the food. Yeah, lots of good energy from my side. Thank you so much. Så jävla sjukt att du hittar Schweiz Per Morberg också. Spot on. Och du ville ju ha det dyraste. Ja. Det var egentligen bara en stor vagn. Så du får den. Lyx. Det här var min bästa lunchen hittills i Eurovision-bubblan. På riktigt? Ja. Alla kategorier. Du grundar oss. Ja. Jag gör ett så viktigt jobb. Ja. Det gör du. Jag tror att ni har svårt kanske helt själva att förstå. Hur viktig du är, ja. Jag säger att hur det än går så är det tack vare eller på grund av mig. Ja. Ibland säger man liksom thank you, eller liksom efter låten så thank you, vad brukar man säga? Europe. Thank you Europe. Det finns ju en alltså man måste ju inte säga just Europe. Man får ju välja. Nej, man får väl. Vad skulle du vilja att det, eller thank you Maury. Vad får jag om jag säger det? Om jag swishar dig 25 000. 2 sådana och 30 000 euro, så då? 30 000 euro. 300 000 kronor. Det är ju lite drygt 200 miljoner som kommer att se det här. Och ni är ju favoritakten. Alltså det är ju en oerhörd exponeringsyta. Ja, och där kommer ju då också frågan, har vi gått för billigt, Jakob? Ja. Jag kan liksom tillägga we owe him everything för ytterligare 50. We owe him everything. Jag ska överväga. Vad kan du lägga till då? Eller är du så reko så du tar ingen? Vi har ju de här chipsen. Så du säger thank you Mauri, du säger we owe him everything. Och du säger eat redhead chips. Jag blir så glad av att höra ert ummande. Schweizisk matkultur är ju inte, den är inte världs. Sällan man ser en schweizisk restaurang liksom, i Stockholm. Exakt. Nu vet, i och för sig, nu kommer jag på att ni är från Finland. Jag vet inte hur kaxiga ni ska vara egentligen, men... Eller? Ursäkta? Va? Vad har Finland? Vi har äggsmör. Bara ordet äggsmör för dem där hemma, de minns ju, shit, det finska köket. Ja. Och innan du uttalade desto mer om det här finska köket så vill jag att du ska tänka på att du har ätit lunch hos min mor. Du har ätit älg i mitt hem. Så nu ska du passa dig. Priset gick just upp. Nu ska ni göra då Aftonbladet då, intervju. Vad kan vi... Jag känner ju Tobbe lite. Kan vi fucka med honom på något Absolut. sätt? Vad ska vi göra? Har du något tips? Vad var hans svaga punkt? Kan vi få honom att ta av sig kepsen på något sätt? Ska jag ta av kepsen i ett obevakat? Det är för taskigt. Det är lite högstadiet. Det är lite för... 1000 nålar. Okreativt. Nu börjar Tobbe göra gester mot mig. Ja. Hej, det går bra. Ja, verkligen. Vad skulle du säga om Kaj i år? Alltså, kan du beskriva hypen? Det närmsta vi kan jämföra med det är Carolas genombrott 83. Liksom. Jag skulle säga det för att... Det är på den nivån? Ja, därför att succén i Sverige har blivit så monumental. Men... den här typen av låt har aldrig någonsin vunnit Eurovision. Vinner Kaj nu, då är det inte bara unikt att det blir Sveriges 8:e vinst. Det är första gången i Eurovisions historia som den här typen av låt i så fall vinner. Sista fråga, Tobbe. Får jag? Ja, det får du. Låna? Ja, det får du. Vågar du? Jag vet inte. Det kanske är typ en familj där under. Jag vet inte vad som finns där under. Där har vi Tobbe. Kolla, full uppsättning hår. Det är inte för att jag har blivit tunnhårig som kapseln är på. Nej. Du får ju sätta den på dig också. Tack Tobbe.
Vad är det som händer nu? Vi ska på någon sorts bli intervjuade på någon scen. Ska vi sjunga låten också? Ja, just det. Ja, ni ska framträda? Ja. Tydligen. Och den hålls alltid i ett cykelförråd. Så det är här ni ska... Ja. Skrattar teamet där bak. Jag tror att det kommer vara rätt mycket folk här. Ja, du tror det? Ja, jag kände lite vibbar. Okej. Jag skulle kunna vara... Jag är ju ganska stor. Jag skulle kunna vara er väktare. Ja, det får du jättegärna vara. Ska jag vara det? Ja, det är en jättebra idé. Men ser jag ut som en väktare? Ja, men det här är ju en reflex... Det är bara en stor reflexväst. Liksom, hur aggressiv ska jag vara? Nej, men så aggressiv du kan, tror jag. Du kan... Jag vet inte vem du är, men backa. Det är deras... Jag skojar, förlåt. Hej, Mauri. Nice to meet you. I'm the security. Of course, yes. Hello. Mauri security. I can give you a tour. Can you show me where we're gonna go? Yeah. Då ska jag ha en liten säkerhetsgenomgång om var de ska gå. Jag tror att den här killen tror lite att jag är security. Where are they gonna go? They're going to come through here. Yeah. Upstairs. Yeah. They'll go around. Yeah. Thank you. Now I know the route and where to go. Yeah. Okej, nu är det då dags att gå. Ja. Känns allt okej? Allt känns okej. Japp. Vänta. Då går vi. Hur vill ni göra? Vill ni ta bilder eller ska jag putta bort dem? Eller vad ska vi rör oss relativt snabbt, som Carola. Snabbt, japp. Move on. Bra. Can you tell the securities that I'm also security? He's with us. He's He's really tall but really weak. Let's go! Folk är helt galna i dem. Minns ni när vi satt i deras kök i Österbotten? Det är så stor kontrast. You're doing a good job. You're doing a great job. Good job. Thank you. Det är dags för Q&A nu. Jag tänkte försöka ställa en fråga. Efter Melodifestivalen. Hello, my name is Mauri. I'm a huge fan from Sweden. I'm just curious about your lunch today. What did you eat? How did it go? It was great. The lunch was great. Thank you for that. But the coffee, not so much. So there's room for improvement. But thank you, Mauri. Thank you. När ni har dragit ner sig, jag vill bara säga att det betyder väldigt mycket för mig att se er. För ni är ju ganska stissiga och nervösa och sådär i vanliga fall. Men att ni nu kunde få slappna av där inne. Ja, det var faktiskt skönt att vi äntligen fick ett andningshål liksom. Efteråt så åkte vi tillbaka till hotellet och följde semifinalen med hela den svenska delegationen. Och på lördagen, när morgonen grydde i Basel, var det äntligen dags för Eurovision-final. Men innan vi drog till arenan så ville killarna ladda upp på det enda rimliga sättet, med bastu. Och det här är inte vilken bastu som helst. Den har nämligen byggts och körts ner till Basel av ett gäng dedikerade Kai-fans. Och jag blev alldeles exalterad. Jag blev alldeles överförtjust att Kai från från grannskapet vann. Och jag har inte reagerat så där starkt sällan. Ja, det finns ingen annan artist som skulle få mig att bygga en bastu och dra in mina vänner och dra till Basel. Någon form av stolthet som är liksom drivkraften. Att det är ändå pojkar från grannbyn som klarar sig. Nu borde vi visa gamla gubbar visa vår glädje och liksom göra någonting för saken. Det här är ju en minoritet som faktiskt får ganska lite uppmärksamhet ofta. Från Sverige och från finska Finland. Och nu plötsligt... Alla enas. Ja, och det är också stort för liksom den finlandssvenska identiteten, förstår jag. Och det gör mig, jag blir så berörd av sånt. Det är så fint, tycker jag, att ett humorbidrag kan vara så mycket mer än bara det. Och det är en vinst för det som jag brinner för, vilket är snällhet, humor, positivism. De är inte farliga, det är inte sexuellt. Nej. Det juckas ju en del, såklart.
Det är extremt sexuellt. Är det för sexuellt? Ta bort Kaj. Det är inte okej. Nu ska jag då in och testa er bastu. Ja, det är ovanligt kanske. Du är kanske mer van med svenska bastun. Jag visste att du skulle säga det. Fan, jag älskar att ta det där chansen. Nu är det sista uppladdningen. Berätta vad som händer, vad som går igenom era huvuden. Ja, vi har varit på väg hit så länge, alltså att äntligen få basta och sen vara redo att köra 110% på scen. Det blir så otroligt skönt att bara dra av det här plåstret. Får vi se hur långt det räcker, men jag känner att uppladdningen är 100%, så vi är redo att ge 100%. Nu händer mycket, men det händer här och här. Och sen så är man som jättelugn utåt. Det är väldigt varmt. Ja, över 100. Nåja. Sen så tog vi bilen mot arenan där Kaj började värma upp inför finalen. Medan jag och min sida åkte till hotellet och bytte om. Nu var jag redo. En egen Kaj-kostym, en alldeles för kort slips, en Pandy-påse samt Redheads nya osläppta smak. Nu var det dags för Eurovision-final med Kaj. Och visst hade jag kunnat prata länge om hur det var att se det här spektaklet live, för det var helt magiskt. Särskilt att få stå där live och dansa med till Kajs otroliga show. Men ni vet hur det gick. Sverige nådde inte hela vägen den här gången. Man gör så mycket i livet och man drömmer. Jag stod med dig, minns du när vi stod vid soffan där du såg Lordi vinna 2006? Och jag minns, stort minne var ju förstås 2006 när Lordi vann Eurovision. Ja, det är så sjukt att tänka om vi tar det här. Det kommer bli en otroligt spännande kväll där man sitter där i green room-soffan. Alltså, den är vansinnig. Ja, se segern när du har den och inte den riktiga segern, vännerna vi fick på vägen. Tack för att ni ville kolla på vårt avsnitt. Prenumerera gärna på kanalen. Hej då! Hej då! Tack för allt. Tack!